Hej! I den här filmen ska jag visa hur jag redigerar Wikipedia och hur det går till att ange källa. Det här är artikeln som jag tänker redigera. Det är bara en påbörjad artikel och den behöver utökas med mycket innehåll. För att göra mitt tillägg så klickar jag på redigera. Då öppnas sidan i redigeringsläge för mig. Jag får en verktygsrad här upp till. Jag vill göra mitt tillägg här. Mitt tillägg säger något om författarnas intentioner och påstår att det de gjorde innebar en ny riktning. Det behöver jag belägga med en källa. Dels för att hänvisa läsaren till vem som påstår det och samtidigt visa att mitt tillägg inte bygger på mina egna antaganden. Jag behöver alltså lägga till en källhänvisning. Det tänker jag göra till den här sidan från Jönköpings läns museum. Jag gör så att jag går upp och så kopierar jag sidans URL. Jag klickar där jag vill ha fotnoten och den vill jag ha efter den här meningen. Och sen klickar jag på ange källa. Då får jag några olika alternativ här av Wikipedia. Jag ska använda det sätt där man automatiskt får en källa genererad. Så jag klistrar in sidans URL och jag ber Wikipedia att generera den. Jag tittar att det ser bra ut. Och sen klickar jag på infoga. Nu har jag fått min fotnot här precis där jag vill ha den. Men jag kan inte hitta vad källhänvisningen är. Det är för att jag behöver göra en sak till. Det är att infoga referenslistan. Jag klickar längst ner i texten och jag skriver. Jag markerar. Och anger det som rubrik. Sen klickar jag under rubriken och jag väljer att infoga, jag ska infoga referenslista så jag klickar på fler och där är referenslistan. Att infoga referenslistan behöver man bara göra en enda gång för varje artikel och eftersom det inte redan fanns någon här så gjorde jag det den här gången. Nästa fotnot kommer automatiskt att listas här bland de andra. Nu kan jag spara mina ändringar. Den här artikeln hittade jag just genom att jag tittade på litteraturstubbar. Stubbar är ett ord som vi använder för att prata om de här artiklarna som är väldigt korta och som väntar på att bli utökade. För att sammanfatta. Redigera en artikel genom att klicka på redigera. Gör ett tillägg som passar innehållet och som är belagt med källa. Källan kan automatiskt generera genom att klicka på ange källa. Se till att det finns en referenslista i slutet av artikeln som kan plocka upp källhänvisningen som du har lagt till.